Om du varje kväll var tvungen att avsluta din dag med ett backhopp liksom. Varenda kväll så måste åka backhopp. Ja. Eller att varje morgon blir väckt utav ryska damlandslaget i brottning. Varje morgon kommer de med lite skägg och så här. Du måste välja en av dem. Okej. Nej, men jag följer backhopp för att jag är jävligt sur på morgonen om någon väcker mig. Ja. Jag skulle gärna ta ryska damlandslaget. För att det är fruktansvärt jobbigt om de kommer och gnider med sina ekor. Du vet, ekor under armarna, hår under armarna. Och så. Fast jag vet inte. Nej, det är äckligt faktiskt. Det är jätteäckligt. Men nu ska jag säga en pest eller kolera till dig. Ja. 5 stycken snoppfingrar eller en snopp i pannan? Ja, du tar ju 5 snoppfingrar. Är det så? Ja. Shit, fatta för stånd varje dag. Ja, bang! Och då så här, otroligt jobbigt. Made in Sweden presenteras av...